Hallå allesammans, pojkvän här. Tillbaka med vägen till 100 mål med Rooney. Och han ska göra 100 mål då. Och vårt tionde mål får en ny lagkamrat. Och redan byggt laget, eller laget i alla fall. Jag köpte alltså 45 750 bra pris. Han är okej snabb. 87 skott, 3 passning, 83 dribblingar. 81 huvudspel, sjukt bra spelare. Jag kommer vara roligt och göra många mål med honom. Så, ja. Ja, det tar ett tag innan vi hittar någon spelare, men till slut så hittar vi en spelare att möta. Och jag kommer självklart förlora det först i alla fall med bronslaget här, så ni bara förstår det. Det är ju svårt att klara sig i division 5 i det här, eller division 4 är jag i. Och så här ser vi Rooney gör det första målet i första matchen i 25 minuten. Han är den första som får öppna den här serien, och det är ju självklart William Rooney då. Det är riktigt skönt att Wayne Rooney får den här starten. Men här kvitterar han, tror jag, ja. Negredo, väldigt bra nick. Men jag tycker inte om vad han spelar gör. Och det är som ni ser, lägger det till hela tiden här i den här matchen. För han hade ingen bra connection. Eller jag vet inte om jag inte hade bra connection. Jag hade sippat internet hela dagen. Men här kommer jag med en boll till Hugo 21 eller någonting. Fast väldigt fin nick här av Rooney. Och den är in. Wayne Rooney har gjort 2 mål på en match, och det är väldigt, väldigt bra. Vi ska se om han gör några fler här nu. Men som sagt, det kommer vara väldigt, väldigt svårt. Men jag fattar inte hur jag kan leda mot det här laget. Men här gör han. Vad kunde jag göra här mot honom liksom? Skitlag liksom. Ja, det är inget att göra åt. Jag brydde mig egentligen inte. Det är inte så bra heller, så men skit i det. I alla fall. 2-2 står det nu. Och här kommer Rooney direkt här. Och så kommer han, springer han. Har väldigt fin bakkontroll. Och så skruvar han. Fast han missar. Men här kommer Grummikrymergems eller någonting. Och så kommer han och gör returen. Och jag blev rätt glad faktiskt. Att jag kunde med ett bronslag göra det här. Och Rooney då. Som sagt, jag har köpt laget. Och lag kommer kosta runt 300 000. Så här är typ repeatade typ en gång till, jag vet inte. Fast ja, 2-3. Men här kommer Remy i skittank på det här spelet. Nästan lite OP för priset, men han gör höger Dojans fot in, och direkt efter kommer han göra ett till mål. Så nu står det 5-3 till honom, och det är så matchen kommer sluta. Nu gör de 5-3. Och jag springer ut med mål, för jag vet att det är värdelöst och tror att man kan göra någonting. Men så här, matchen slutar 5-3. Och Negredo här tycker jag får bara säga att han spelade bra den här matchen. Jag hade ingenting att kunna göra. Jag kunde inte göra ett tweet, men jag skrev GG här ändå. För att jag menar, en bra spelare ska vara en bra spelare.